finns inte här. Ja, jo, det är riktigt det. Men ibland måste man köpa sånt som inte finns. Precis, om du låter din far som bestämmer det där, Gustav. För sånt där, det begriper du det inte på. Köpehöja, det är inga svåra grejer precis, eller? Köpehöja, du får gå till köpehösa, men den där finaste är jävligt bra. Köpehöja.